bara leran vet. Det är mäktigt. Se lera igen.
lät som han ska försöka något riktigt jävla fränt nu. Ska han ner här tror jag. Får se. Ja, nu kommer han. Nu är ni. Vilket jävla monster. Alltså, vad är det? En kamp. Rått ut på. En glasklätt. Nu är det tjockt med folk här. Står folk där borta. Står en trasig bil här, någonting med styrningen tror jag det var. Och det rullar på bra med folk här nu. Ja, vad coolt. Yeah.
Var det lite rejälare grejer? Du, han tog ett ledhåll. Ja. Sen var det en som gick sönder där borta, något med styrningen, så det var ju lite synd. Jaha. Gud, det här var ordentligt. Ja, den där. Jävlar. Ja, tar sig fram med det. Jag är förvånad att jag tar mig fram, alltså. Det var helt otroligt. Ja, men det går rätt bra ändå. Bara du följer en enkel stig så att du inte tar i vatten över huvudet, så är det nog inget problem. Ja. Ja, men det är styrningen har gått sönder på en av bilarna. Jag tror det var styrsnäckan som har gått. Så han kommer inte så långt. Han ska köra hitåt nu. Pappa. Ja. Om du kommer hitåt. Han ska köra hitåt nu så. Ja, jag vet. Ska vi se. Typ originalbil här med 31 tums hjul.